Varje år görs offentliga inköp för över 700 miljarder kronor. Det är våra gemensamma resurser och med det kommer ett stort ansvar. Därför är offentliga verksamheter skyldiga att följa upphandlingslagarna när de gör inköp. Inköpen ska bidra till en sund konkurrens på marknaden och en hållbar samhällsutveckling. När offentlig verksamhet har behov av en vara eller tjänst som kanske saknas, behöver repareras eller ett avtal som har gått ut, då är det dags att göra ett inköp med hjälp av en upphandling. Behoven avgör hur upphandlingen ska se ut. Den upphandlande organisationen formulerar därför krav på varan eller tjänsten utifrån exempelvis risk- och behovsanalyser. De kan också bolla med marknaden för nytänkande lösningar på behoven. Här kan leverantörerna få vara med och påverka och samtidigt få en inblick i kommande upphandling. När upphandlingsdokumenten är färdiga annonseras upphandlingen och kan spridas till potentiella leverantörer. När anbuden kommit in kontrolleras och utvärderas de av den upphandlande organisationen. Och den leverantören som lämnat anbud och kan leverera rätt kvalitet till det bästa priset tilldelas avtalet. Nu är upphandlingen klar och det är dags för leverans. Leverantören utför sitt uppdrag enligt avtalets villkor och tillsammans med den upphandlande organisationen följer de upp så att kvaliteten hållits. Med ett bra samarbete mellan offentlig verksamhet och leverantör skapar vi samhällsnytta. På upphandlingsmyndigheten.se kan du läsa mer om hur offentlig upphandling fungerar och få stöd i ditt arbete.